Jaha då, välkommen tillbaka till mig i smutsen. Vi har varit här tidigare. Jag känner igen mig. Fuckers. Dö! Så. Jag skiter i alla de här. Nu ska vi se. Jag kommer inte riktigt. Vi skulle ju till typ Desertis. Och här kan vi bada. Vi kan. Fast travel. Okej, okay, I see. I kid. I joke. Skills. Hej på dig, hus. Har vi varit så där? Jag tror inte vi var. Jo, där uppe hade vi en kista. Var här. Vet precis vart det är. Secret seashells. Sneaky. Gör det här till mitt hem då. Okej. Okay. Jag tände i alla fall så att det blev lite varmt och mysigt. En kompass. Det, no, det är någonting här. Någonting. Ja. Marfas Bay. Vi måste lokalisera Marfa. Men vi ska ta kistan här. Nu när vi ändå är här. Ska vi ta upp den där. Ja, Rufus. Nu kan vi snart köpa upp alla fastigheter i det här spelet och bygga vår egen lilla typ. Den grottan ner. Nu kommer vi dit. Okej, vi ringer telefonen här och ser vad han säger. Det är så skön musik här inne. Vad nu? Vänta, Angel Key. Jag tryckte på B alldeles för fort. In the Yama Desert, which is located in the southeast of the island, you find something called the Angler Key. How much do I have? Angler Key, så kommer vi lära oss simma sen, det är ju helt uppenbart. Men jag drunknar väl inte här, jag drunknar där. Du. Undrar hur många kan man, finns det? Ja. 8. Beautiful serial crops. Jag hittar 8, jag dominerar. Då kör vi då. Jag trycker på X på en gång när jag bara. Där. Nu måste vi ha lite hälsa så vi måste skörda här, eller skörda allt ogräs. Så, trevligt. Men jag kommer ju inte här. Vad är det här för något? Okej, andas djupt. Okej, här har vi ju Soras domain. Anta att vi måste dit någonstans då. För här har vi en plats. Det där är någon annan grotta här nu. Men vi ska hit. Det är väldigt tydligt att det är typ där klassisk typ Mario kaktusen där. Men hur kommer vi dit då? Jag trodde det var den här vägen, men det var ju åt helsike fel. Kan jag hoppa där? Yes, hälsa. Bra. Vi går upp och kollar. Okay.
Och självklart gör man inte lätt för sig, utan man måste gå in genom den här. Okej, en stor del är ju att vi kan navigera sig runt allting här. Och nu har vi kommit så pass att vi har börjat få koll på läget och allt hänger ihop. Man får mer saker, vilket gör att man kan börja skippa. Man behöver inte vara lika försiktig längre. Det är okej att ta en käftsmäll eller två liksom. Men är man en gris, då måste man ju bara dö. Det är liksom... Vad var det där? Kan jag inte hoppa över här? Det gick vi... Eller så hoppar jag för sent. Det går inte att hoppa över där. Jag visst... Det är en hookshot jag kommer använda på den här stubben sen. Det är jag helt hundra på. Oj. Ser ni att jag haft ditt hjärta där nere? Note to self, ditt hjärta där nere. Kommer jag komma ihåg det sen? Nej. Ja, nu kommer kakaduan igen. Jag trodde liksom, jag bara, vad händer nu? Shit, har gjort någonting fel, men det var bara... The heads off where ancient ruins speak with windfish. Jag kommer lära mig mycket där. Okej, okay, tack! För de här kryptiska meddelandena som guidar mig genom... Han sa ju faktiskt ta söder först så att vi... De här, vissa utav de här vaknar ju till liv när man rör dem. Jag kan inte slåss när de är på mig om det är där. Det är därför jag... Han är supersnabb, så det gick inte. Bara kolla. Nej, det kan ju vara någon sån här liten... Acorn defense. Nej, okej, fel väg. Hej, kompis! Men... Okej, när allt annat failar... Använd bombs. Kompis! Det finns en oskriven regel att du ska stå kvar och dö. Two shrines. Men öknen var ju här. Ja, vi går väl in här då. Vi kom hit så att vi går in här. Okej, anta att man hittar en pilbåge här. Okej. Vi hittar pilen.
Alltså det är någon som... Alltså jag tänker så här att det var någon som borde kanske gå sönder. För jag... Jag ska ta honom. Jag vet faktiskt inte. Jag tror det är någonting med golvet, men jag har inga bomber kvar. Ja, jag vet inte vad jag ska göra mot honom. Lika bra dag. Jag vet inte vad jag skulle göra mot honom. Jag tog liv av mig. Det här räknas inte som en död. Jag är helt hundra på att det var bomben, men nej. Får vi ta oss hit någon annan gång då? Fuckers, jag ska inte dö här ute. Här. Nej. Hjärta, yes, hjärta. Nej, hjärta. Killen här, killen bara skillar runt. Och så jävla snäckskal igen. Jag bryr mig inte om den här snäckskalen. För sen är det väl dags att hitta alla. Och dem. Jag har inga bomber så jag kan inte döda er i alla fall. Kom här. Här. Ja, då får vi slå bort det då. Yes. Så, det var ju hyfsat smidigt i alla fall. Det var ju tråkigt att jag inte löste det där. Bla bla bla. Okej, då går vi uppåt. Skit i den där igen. Kå! För någon utav de här stenbumlingarna känns det som att det kan vara en sån liten grotta i. Är en bomb! Bomb! Ja! Vänta. Kom ut! Jag vill ha era bomber! Fan, jävla as! Kom ut! Här är jag.
Yes! Nej. Jag trodde det var helt hundra på att du skulle få... Bomb. Jag behöver bomb. Det går ju bomba där uppe. Jag såg det. Det går bomba. Nej, pengar bara. Inga bomber. Nej, häpp. Då får vi leta vidare här. Det där kanske var det norr. Vi kan ju kolla söderut. Ugglan sa ju det södra slottet först. Då är det där norra. Kan man inte bara slå upp en bomb ur gräset? Jag har aldrig hittat en bomb i ett gräs. Oh, fuck you, man. Oj! Okej, vi pratar med han. Sköna musiksnubben. Ja, ah, fuck you. Du sa ju den samma sak. Du ger tipp. Du vågar prata med mig när jag är där. Tror inte att ni är speciella. Okej. Ah, bridges! Jag skulle ha kastat i vattnet så hade det blivit en bio. Blir det en... Jag kanske ska droppa den förresten. För här kan vi inte hoppa, va? Och vi kommer inte mer söderut där. Jag vill ju hit. Det här är ju själva desert. Not this fucking buncho. Vi kommer inte ner vattnet här, så då är det kört där. Vattenfall där, kört. Så kommer kolla vi läget upp här. Där skulle vi. Frågan är om man måste simma till den där eller inte. Ja, flott. Jag vill ha bomber. Aj, här fanns det visst. Okej, vad står det här? That's good. Welcome to Animal Village. Animal Village. Jag såg att det stod en kanin där ute. Bomber! But you might not be able to get through the laser. Walrus is in the way! Okej, okay, då vet vi ökningen söderut, men det var någon jävla fet valros i vägen. Skönt nu! Det... Säkert är det någon dum tråkig lek här. Okej, okay, vi pratar med nästa kanin då. Okej, okay, de behöver ha melodin från Marin. Dream Shrine, och där var vi, men det blev ju ingen lyckad succé. Ja. Jag diggar musiken då. Den här flodhästen alltså. Damn. Hej på dig. I'm Shule Donavich. The mermaid statue by Sime Bay is my masterpiece. Okej. Okay. Go away! Jävla oförskämda fotomodell. Förstör dina krukor bara för att du var så otrevlig. Säkert var det konstnärens krukor, men det hör inte hit. Det var två hyddor till. Och gå till in. Nu har vi 766, det var nästan 666. Har du krukar? Då får du räkna med dem. Hibiscus!
Hon vill ha en hibiskus. Jag har ingen hibiskus. Jag har en pinne. Är det någon som badar här? Jag tänkte att det var något lurigt att man skulle vara tyst en stund. Nej, jag hörde att det var något njammigt där inne. Ja, då kollar vi nästa hydda. En kock. En kock måste ha någonting i sina krukor. Nej. Honey! He wants some honey, honey! Den här vägen har inga mönster på sig, så här fyller vi. Okej, vad får jag mäta er då? Ja, de bästa för få hjärtan. Okej, vi ska ner. För det här vattnet kan gå i, då får jag även teleportering här. Så, vi måste aktivera de här. Jag tror jag missat någon, eller? Där uppe finns det en platå. Eller en sån i alla fall. Här verkar det, borde ju finnas en i byn tycker jag. Men då är det väl den som är till byn, för den är precis bredvid. Ja, nej, jag verkar inte ha missat någon bra. Här ligger valrossen och sover. Jag ska titta på honom sen. För sprang man runt så här så skulle man ju få ett hjärta här uppe, va? Ett halv eller så här. En bomb! Bomber! Det får vi inte. Jag hittade jättemånga sådana i början, så de bara blivit... Nej. Där, bomb. Jag har ingen bomb. En. Bomberna lyser med sin frånvaro. Kvicksande öknen. Okej. Okay. I can't go to Mabe Village because of the monster. So hope Marin is all right. Bodde inte hon typ här? Vi är på lite äventyr här. Varför var jag på väg hit för? Jag är dum i huvudet. Nu ska vi teleportera oss för första gången. Nej, Martas. Vi drar till vår hem. Vår start village. Vi ska hitta bomber. Det är två bomber jag vill ha, för det är många bomber jag vill ha.
Flytta på dig. Okej, nu kör vi lugnt harmoniskt. Nu går vi igenom hela byn lugnt harmoniskt igen. Men jag har ju en sköld som ser likadan ut. 10 bomber. Vad ska du ha för 10 bomber? 10 rupis, det var ju... Tack. Yes. ₹980. Fucker. Jävla, försöker du råna mig på öppen gata? Hej. Ska vi kolla in, Dreamshine igen? Jag ser att tiden börjar sticka iväg. Jag har inte liksom löst hur jag kommer till öknen ännu. Förbi den där valrossen. Och de här Dreamshine var ju ingen lyckad framgång förra. Vi kom inte typ förbi första snubben här eller vad det var. Det var ju liksom lite pinsamt. Men så var det. Så är det. Han som... Kolla! Ho-di-ho! Vad är det där då? 100 rupis. Jag skulle behöva 1000 rupis. Här hade vi en ukulele. Ocarina. Ja, det där var ju ingen succé, men jag vet inte hur jag ska spela på den. Okej. Men det var ju lätt, eller hur? Det var jättelätt. När man har rätt skills för att kunna klara någonting, då är det lätt. Då är det lätt! Vad ville ni... Här var vi klara. Här var vi klara. He must be starving. Är okej att jag har sönder dina krukor? Ja. Schysst, tack, tack. Ta det lugnt. Lycka till med uppfostran av barnet. Jipp, jipp. Kaniner kan jag prata med, men inte det även där. What happened to her? Vi ska hitta Marin. Eftersom jag är så jävla kunglig så ska vi spela det här spelet. Om det finns någonting att spela. Är det ett hjärta att hitta i skogen? Det är sten! Ja! Kom ut! Nu missar jag stenen, men det var panik. Jag fick panik. Spelet fuskade där. Nu är det kört! Yes! Nu blir det lättare så att den är närmare. Nu ska vi se här. Nu kan vi greppa den i alla fall. Nu ska vi hoppas att den stannar kvar då. Yes! Fucker, vi fick stenen.
Jag vet, jag kommer inte ihåg hur mycket vi fick av den där, men vi tar den. Grön är en, blå är fem. Det där är 20 i den första. Vit är 100. Kan det vara 50 då kanske? Det där hjärtat är ju bara en hälsogrej. Men vi tar den i alla fall, bara för att visa hur jävla duktig jag är på det här. Första försöket! Ser ni det? Typ jag gjorde det nästan ögonbindel. Jag höll för ögonen, nu gör jag det, men inte då. Kolla hur lätt som helst. Okej. Okay. Jag ska pröva skölden. Varför? Ah, det gick länge. Ah, det var så close! Ah, det var första gången jag försökte. Vi struntar i skölden nu. Eller? Eller står den perfekt nu? Okej. Okay. Nej, jag slår av den! Nu kommer vi inte få den. Eller? Jag plundrar dig, vet du det? Femtio, ja. Ett hjärta. Ja, alla hjärtan fyller. Okej, nu hittar vi en sten. Chamberstone! Ja, det är ju den här cave-grottan. Jag ska skriva mitt namn på den senare, ja, men... Ja, det var kul att köra där. Okej, Marlin. Det här är min my crib. Vi hade en till stand, det var det jag kollade efter. Goomba. Piranha plant, Goomba, bla bla bla, är mindre viktiga saker. Han vågar inte prata. Wow, wow. Vad stod det? Bow wow. Okej, vi ska... Jag ska runda av det här. Gjorde inte så jättemycket progress. Vi utforskade lite till, vilket är smurfbra. Jag är inte ägande att ta med... Okej. Det vi fick var ju att hennes... Där. Hennes man var i bergen och svälte. Kan vara en ledtråd. Jag tänker liksom... pröja mig runt igenom det mesta här. Och när jag hittar någonting, då kommer jag tillbaka. Och när jag vet vart jag ska någonstans. Det låter som en bättre plan än att jag skriver omkring som en höna. Så tack för att ni tittar på mig. Smutsen, droppa gärna en kommentar, subscribe och allt det där. Och likea videon. Härligt. Game on.